Hello, välkommen till Bunke. Hoppas det var bra för honom och nu är det nästa. Vi kommer ta tapetiten för att komma tillbaka här och speciellt den här mandagen. Det är alltid kul att göra någonting när det är på en söndag. Jag vet inte riktigt hur det är bara en sån här farmor, men det är skit till en gång. Jag vill gärna gifta mig till oss. Jag vet inte oss, jag vet inte oss, jag vet inte oss. Ja, det är inte bra. Jag kan inte det bättre. Ska det vara potatis, potatis eller potatis? Skojar, det där kunde jag inte passa mig på ett slag. Oh god. Okej, jag får ta en let's play world. Ska vi då? Skippa. Vad är det för att titta? Inte lika bra. Okej, vi får ta den senare då. Nej, inte lika bra som den. Inte lika bra som denna blir. Lite lagg känns alltid dåligt. Jag ska kolla om han har prenumererat. Vad heter Hotmails? Ja, kan man tänka sig. Movies. Tackar.
jäkla lag. Naja, man lär sig ju leva med en sån här data. Så att min gamla blev hackad. Stäng av ett Windows-program och på mindre än 2 dagar så är du hackad. Så då tror man det är alltid hackers. Till och med datan är just nu som försöker komma in i Windows-programmet tidigare. Och fattar du man kan ta sig löven med ett tag. Det verkar så. Spånen är fan på mig, du skojar. Jävlar, nu ska jag gå den här vägen. Jag vill inte vara här i platten. Det måste man finnas. Vad kan man säga om det? Jag vet inte vad man säger. Lag. Kom igen, ta gift på sådana. Kunde döda sönder på ett slag. Och så att den är uppdateringen. Det är ett bugg som man kommer fixa så på sätt. Det får vara läcka. Dörande. Det är alldeles character. Chapter. Jag vet inte hur du kan kolla. Andra livet. Skyddad mark. Jag har inte hjälpte på att stanna mig in och tror att det stämmer bra! Ja, är du med? Jag borde ta back och sen hon. När den då? Har det något som händer? Ha! Nice! Sådär! Nej, sådär! Sätt mig som jag ska vara. Sådär! Är det jag? Ja, det är jag. Fast är du eller Mikael? Kommer jag gärna på Mikael, Engels, min brorsa. Han har gjort sin första video, men först var det inte lätt.
Okej. Okay. Ja. Det är jag mycket. Jäklar! Vad många? Jag ska ta om. Funken. Nej, inte ut. Jag stannar inomhus. Nu börjar det. Tänk på det här. Bara på filmen. Sen kommer vi, okej? Okay? Sen kommer det storkusinen. Okej, okay, till det. Vad ska vi göra? Ja, sätt dig bara och... Sätt dig då. Han är så gullig, lilla Ture. Han var den sötaste. Men vi ska inte spela det. Men jag vill kolla det. Vänta. Jag kan inte spela det. Ska du spela? Jag kommer att titta nu. Ja. Ses nästa gång allihopa. Hej! Och det var det.